Fastball, you'll need to correct your course immediately. Det satt fem människor fastkedjade under däck. Du blinkar. Ja, vi vet inte riktigt vad det är de har fått i sig. Men någon form av drog i kombination med yttre påverkan. Hittills är att tre personer avlidit på Skånes universitetssjukhus i Malmö. Det är en kvinna som har dött av ett förgiftat äpple. Vad är det jag tittar på? Resterna av ett oerhört smittsamt virus. Viruset blir omedelbart luftburet. Är det redan för sent? Vad är det som redan är för sent? Vad är det som är för sent? Du är ju inte som du var förr. Jag har fått lov till att mötas med Jens. Jens som mördade din son. Ja, men han sitter här inne. Saga, Martin. Ni måste titta på det här. Allt de har gjort hittills har varit för att skydda miljön. Miljöaktivister. De har skrivit om avslutning. Världen är större än oss.